Ja, Björn. Yes. Rum 314 på Baros Island Resort and Spa, Maldiverna. Björn har precis haft ett tuppjuk. Precis. Här har vi vår repeater, Piper Heidsack. Vår lilla villahost, Razil. Razil, yes. Har lämnat sitt kort här. Han är våran 24-7. Det finns en särskild knapp på telefonen. Villahost. Det tycker jag är ganska viktigt. Här har vi då försöka få med takhöjden här. Sängen. Den är ganska lång så att ni kan se. Ja, jättefint. Och ifall du vill se på tv så tar vi här. Björnen ska leta fram kanalerna efter midnatt. Så har vi en iPod docking station naturligtvis. Oj! Tjong. Inget mer där. Och sen har vi ju då det absolut värsta då, jobbigaste. Det är vår egen infinity pool. Jag vet, sug på den. Det känns oerhört jobbigt. Det är fantastiskt. Naturligtvis kan man ju även gå ner här. Det finns en liten dusch där så man inte behöver dra med sig saltvatten om man vill. Oj. Här är då duschen. Det är ju jättehögt i tak här överallt. Man vet inte riktigt hur man ska lyckas filma allting. Och ett fantastiskt badkar med utsikt förstås.